vi ansågs som ett närmast idealiskt äkta par. Inga komplikationer. Inga komplikationer. Att du inte kommer att ligga med någon annan än mig. Jag är med barn. Hur ska vi göra nu då? Menar du att du vill göra abort? Jag kom hit ikväll för att jag ville tala med dig om en sak. Jag har gått och blivit kär, förstår du. Det är oerhört löjligt och kanske är det alldeles åt helvete. Antagligen är det åt helvete. Hur ska vi göra nu då? Jag vet inte. Vill du skiljas nu? Ska du gifta dig med henne? Jag vet inte någonting. Jag är totalt förvirrad.